Ja, kära vänner, det här var speciellt. En ny vecka, veckan innan midsommar. Oj, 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 det känns så metaforiskt, så operationellt garboiskt. Jag vet inte, vad ska det bli av allt det här? Jag vet inte, det låter ju konstigt alltihopa här. Oj, oj, oj. Vad är det vi håller på med egentligen? Varför händer det så mycket märkliga saker? Ingen förstår riktigt vad det är som händer eller verkar det som. Nej, det är konstigt. Vad kan det vara? Kan det vara världens genom tiderna största folkbildningsprojekt som bygger på en stingoperation? Vem vet? Vi vet, ja det gör vi, ja, okej. Ja, det gör jag. Ja, vi får se. Det krävs på något vis att individen utvecklas. Ja. En lirare som har en del att göra med den här saken. Det är den här. Det är en bibel. Ja. Drömtydningar. Det undermedvetna. Ett litet fundament för psykoanalysen kan man säga så här. Med drömtydning la Freud grunden till det som kommer att bli psykoanalysen. Boken präglas i hög grad av Freuds skarpa iakttagelseförmåga, hans träffsäkra intuition, hans glödande entusiasm. Här presenterar han för första gången sina djärva tankar om människans drömliv och omedvetna processer. En utmaning såväl för den etablerade psykologin och filosofin som för människans vardagliga självförståelse. Drömtydningen är kungsvägen till det omedvetna. Denna mjukbandsutgåva återger text i det svenska standardverket samlade skrifter som försänt med en gemensam terminologi, utförliga indelningar och en redaktionell notapparat. Tidigare svenska utgåvor av drömtydning har inte varit kompletta. Denna gäller med andra ord alltså. Här har vi Bibeln i de här sammanhangen. Det är naturligtvis flashiga förord och såna här grejer och samlade skrifter och undertecknade av Clarence Crawford, Lars Sjögren och Bengt Warren i de här sammanhangen då ska vara de tunga grabbarna inom den svenska banan alltså. Ja, man vet ju inte. De är bäst man på plan helt enkelt. Lite som Jesus nästan. Den kan man nästan göra en dunk av också så här. Den vägen där. Mm. Ja, tänker jag. Man kanske har skitit i den där lite grann så där. Och jag har inte satt på ljuset. Och nu får det bli som det blir här. Alltså. Så får vi bläddra ner det lite tror jag. Sänka kanske till och med. Så där. Så. Ja. Det är speciellt. Nu. Och det här kommer bli en mycket speciell vecka. Var så säkra. Det kommer inte saknas momentum. Den har just börjat. Det blir en veritabel opinionsbildningsmässig succé. Vi skriver den 20 juni 2022. Ny vecka börjar alltid med måndagsmys. Ja, sannolikt. Fantastiskt att få göra det här samspel. Stort tack för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni följer telegramtjänster. Tack för att ni följer kopplade kanaler som Cornelia och Yggdrasil kunskapsträdet och bladet och så vidare. Det hjälper till och samlar upp. Det är fantastiskt vad bra det här går. Ja, och hur går det med jallarhornet då? Är det någon form på det överhuvudtaget längre? Eller håller det på att spåra ur? Det kan man ju fråga sig när Marcus Oskarsson skriver, eller rubriksätter just nu, alltså Ukrainas fräcka rallyattack ska överraska Ryssland. Man, så att säga, i det närmaste gör ett helt öppet självmål, eller ett självmål med öppet uppsåt alltså. Folk ska se att man är totalt väck i pallet alltså. I den mån som fortfarande människor är lite osäkra på det angående Kajal Marcus så måste nu alla tvivel lämna rummet. Det är bara så. Det går inte att se det här på annat vis. Ingen kan på fullt allvar tro på den här gojan. Nej, och ändå kör han. Det är konstigt. Mm. Vad ont har karln gjort?
Ja, han har inte konsumerat för lite kajalsmink i alla fall. Det kan inte vara det. Så det måste vara något annat, helt enkelt. Och det är väl på den bogen det här går. Helt enkelt. Det ska exponeras. Det ska skapas optik. Det ska göras tydligt. Människor ska förstå sin omgivning, sin verklighet på ett mer och bättre beskrivande sätt än tidigare. Det är vad det här handlar om, rakt igenom. Och det kan ju bli lite löjligt kan man tycka när då man i svenska medier publicerar en sån här sak, och det ska då vara någon överraskning för ryska förband då, att de kommer med rallybilar och så och inte syns. Jag vet inte hur vi ska liksom, ja, det är konstigt alltså. Någon överraskningsmoment i militära sammanhang, det finns inte alls, utan man för kriget via media, och det säger en del alltså. Har vi hört så mycket om den här lilla övningen som pågår? Förutom att de spelar Highway to Hell och såna här grejer. Jag vet inte. Faktiskt. Hur är det där egentligen med Sverige? Hur är det egentligen med vem som bestämmer? Hur är det egentligen med vem som bestämmer på andra ställen? De här som bestämmer, kan de ha samverkat i någon omfattning? Jag vet inte, vi kommer tillbaka till det i alla fall. Så. Ja, och med, i anledning av det här med de här rallybilarna, så kan man ju tänka sig då att Kina säger just nu idag att de har framgångsrikt testat ett markbaserat missilförsvarssystem för att fånga upp ballistiska missiler i mittsektionen av banan. Hur fort går en sån där då? Sån där missil? Den går som en rallybil, eller? Det är väl så snabb den är ungefär, eller är den kanske snabbare? Jag vet inte. Det är svårt att veta det där. De går fort, de där rallybilarna, har jag hört. Ja, så en missil kanske också går fort. Så. Ja, det verkar lite konstigt det där. Konstigt. Jaha, och elpriset skenar med 13 520% idag. Det spelar ingen roll, folk reagerar ju inte. Så man får väl egentligen höja mer då. Så att de reagerar. Ja, det här har ju använts åt andra hållet, minst med fasen när Riksbanken höjde styrräntan där, alltså till 500%. Oj. Ja, då blev alla glada och tacksamma när de sänkte igen och de fick behålla sina lån och fortsätta vara skuldsatta. Var de glada? Sådär, ja. Ja, jag vet inte. Ja, det, och de här priserna nu som kommer, alltså de beror väl på inflation? Eller? Det gör de ju. Ja. Det gör de, ja, precis. Alltså, och affärsbankerna som är vinstmaximerande skapar inte pengar som lån, och den skenande räntekostnaden som ligger utanpå skuldbeloppet, den suger inte ur penningmängden ur den produktiva ekonomin. Realvärdeskapande, realvärdeförädlande. Det gör han inte, nej. Då hade ju någon sagt något. Då hade Marcus sagt något. Då hade han inte pratat om rallybilar om det var så allvarligt i görningen. Nej, då hade han sagt det. Det hade han gjort. Det är jätteroligt att se faktiskt hur det här utvecklar sig. Det måste jag säga. Och det är helt fantastiskt. Och vi har då, så att säga, byggt upp ett nätverk av det här. Och det växer nu, alltså det växer internationellt också. Och internationellt vet man det här med Ericsson. Och man kan titta på den här Ericsson-report.com då och se hur mycket koll man har. Där kan man följa det och kan man se ungefär hur omvärlden rör sig utvecklingsmässigt mot att börja närma sig den svenska situationen i det här. Och den svenska situationen och den historiska belägenheten, alltså varför vi befinner oss där vi nu befinner oss utifrån ett historiskt perspektiv. Den finns alltså i den här poddserien som Free People's Movement, alltså på YouTube. Och den finns på Rumble och så också. Så det är fantastiskt bra. Alltså. Det är så att säga spantat och klart. Bordläggningen håller på att sätta. Så nu står vi inför sjösättningen av det här projektet. Håller det vatten? Eller håller det inte vatten? Vi får se, helt enkelt.
Vi får se. Jaha. Och Telia bygger militärt 5G-nät i Norge. Och det handlar ju om kärnteknologi. Och varifrån kan den tänkas komma någonstans? Det är väl lite svårt att veta kanske. Om det är, kommer från Huawei kanske. Nej, det kanske det inte gör. Nej, nej. Som sagt, Telia bygger militärt 5G i Norge och har upphandlat som 5G-leverantör av norska försvaret. Alltså. Och det är ju NATO så vitt vi känner till om den här löjliga grejen. Alltså. Ja, och döma av informationen som delas om affären ska nätet kunna flyttas med trupp och dessutom isoleras från det kommersiella 5G-nätet. Det var ju märkligt. Mm. Ja. Man tänker sig, men det här med nätet alltså. Det där med CrowdStrike, det där med Amazon. Som egentligen är Ericsson båda två. Verizon. Oj, oj, oj. Det handlar om kärnteknologin. Det handlar om transmissionen. I nätet. Växlarna. Växlarna är det centrala alltså. Inte linerna. Växlarna. Transmissionen. Är väldigt viktig i de här sammanhangen skulle man kunna säga utan att överdriva det allra minsta och därför får man inte ha Huawei där då. Mm. Och så finns ju den här konstiga affären med svenska staten och Huawei och de här investeringsskyddsavtalen. Va? Det är inte så. Mm. Kan vara någonting. Kan bli något stort av det där kanske. Mm. Kommer tillbaka till det också såklart. Såklart. Ja. Jaha. Och det här med NATO, det går ju inte att komma undan längre. Det är ju hela tiden och idag också. Och under de senaste åren har blivit en prioritet att föra samman länder med liknande värderingar inom NATOs partnerskapsnätverk. Så det behandlar vissa länder i Asiens Stilla havsområde i sitt nätverk med ökad entusiasm och uppmärksamhet, skriver den kinesiska tidningen Global Times då. Och NATO har ingenting att göra egentligen med Asien och Stilla havsområde. Och eftersom den senare med sin mångskiftande regionala politiska miljö inte är det viktigaste slagfältet under det kalla kriget och är väsentligt influerat av den alliansfria rörelsens idéer. NATO har hittat två skäl till sin närvaro i Asiens Stilla havsområde. Den första är att till fullo utnyttja den ensidiga uppfattningen om den rysk-ukrainska konflikten från vissa länder i regionen för att återuppliva. En klyscha, ett starkt land måste vara en hegemon och demokrati måste försvaras. Retoriken dagens Ryssland är morgondagens Kina används för att piska upp stämningen och skrämma länderna i regionen. Vilket skapar efterfrågan på den kollektiva säkerheten i NATO-stil alltså i Asiens Stilla havsområde. Det andra skälet är forskningen. Eller förskingringen ska vi säga, av principen om omedelbar säkerhet för att skapa falska teorier om Europa och Asiens odelbara säkerhet. Om kollektiv säkerhet definieras som ett vinnande block så kan NATO kalla sin belägring av Ryssland en framgång. Men om vi anser att kärnan i regional säkerhet är fred så är den rysk-ukrainska konflikten och de förnyade fientligheterna i Europa ett klart nederlag. Länderna i Asiens Stilla havsområde har ingen anledning och inget behov av att lyssna på instruktioner och acceptera frestande erbjudanden från någon som ständigt misslyckas i sitt uppsåt och gärning. Och det kan man väl säga går liksom inte att kringgå som man säger om en Engström. Va? Eller så. Och lite upp ur hålen på Estonia och så vidare. Det är samma tema. Och det här temat kan man ju säga i dagens läge till uteslutande delar blågult av någon jävla anledning. Och det är väl lite dråpligt kanske nu för tiden. Och återigen det här med CrowdStrike och DNC-server i Ukraina. Det kommer att bli för jävla dråpligt alltså. Helt säkert. Det finns liksom inte mycket att be för längre i den meningen. Och det kommer allt närmare by the minute där. Och Hillary Clinton är upprörd nu på riktigt alltså. Hon tänker inte ställa upp i något presidentval och så vidare. Och nu måste vi sätta stopp för det här, säger Clinton. Alltså det hela demokratin i västerlandet står på spel alltså. Och det stämmer ju alltså. I den meningen att det man kallar för demokrati aldrig någonsin har varit någon form av demokrati överhuvudtaget. För demokrati bygger till sitt grundläggande fundament eller sitt ursprungliga fundament på en upplyst och medveten befolkning. Det kommer inte att räcka.
att sitta och trycka på knappar i de frågor som intresserar en. Sen kan vara folk som idag, i dagens läge, vara hur ointresserade som helst. Men det kan inte anses vara lämpligt att i det läget ska de människorna sättas och rösta om samhällets väl och ve framgent. Ja, men det verkar ju konstigt. Mm. Det blir liksom lite sist man leder det. Är det riktigt smart? Jag är inte säker faktiskt. Jag tror inte att, om man ska säga att nu är inte moderna ledarskapsteorier och så här, det är ingenting för Freud heller, men i de här sammanhangen, det handlar om självbetraktelse, det handlar om självförståelse. Ledarskap är inte diskriminerande per funktionsmässig eller definition då. Det är det inte. Ledarskap, det naturliga ledarskapet är altruistiskt. Det främsta målet är mänsklighetens bästa i det här. Men det kan vi inte hantera ännu. Så. När människan är tillräckligt mogen, då kommer alla landsgränser och allting att suddas ut. Men det är så långt dit, så vi behöver liksom inte, vi kan ta ett steg i taget, kan man helt enkelt säga. Vi kan ta lagom tuggor av elefanten även ur det perspektivet. Det kan vara en bra grej alltså. Tänka på lite kanske nu i det här läget. Faktiskt. Vet man inte ens vad någonting handlar om, så är det väl inte så stor idé att rösta kanske. Överhuvudtaget. Och dessutom om systemet som sådant är försett med uppsåtliga brister och så vidare. Det här handlar om upplysning. Till vidare ledning om upplysning. Det handlar inte om någonting annat. Om vi behöver 200 år till på oss för att förstå det, ja, då är det ju så. Då är det så. Men nu måste vi försöka ordentligt. Och vi kommer bra snabbt framåt nu. Det här slår in över Sverige nu. Mm. Nu gör det. Nu bryter det in över Sverige. Ja, och som sagt, Ukraina tackar Sverige för granatgevär i ny video. Ett videoklipp publicerat av Ukrainas försvarsdepartement på lördagen tackar Sverige för leveransen av granatgevär Carl Gustav, rapporterar svenska, eller TV4-nyheterna, till tonerna av en remix av Abbas låt Money, Money, Money. Och naturligtvis finns det ingen som helst tanke på det militärindustriella komplexet i den meningen naturligtvis. Ja, det visas i alla fall texten då, alltså vi gör alla dåliga investeringar, så kommer det bilder bland annat på Coca-Colas misslyckade satsning New Coke och en bitcoin-symbol och gasledningen Nord Stream 2, men inte Sverige. Sverige investerade i Ukraina, fortsätter texten, och tackar Sverige med bilder på kungen och ett videoklipp på hur en rysk stridsvagn förstörs av granatgevär. Och sen är det blågult och sen är det Thank You Sweden alltså. Är det inte fantastiskt? Gamla svenskby eller sådär. Eller, ja. Det kanske kan bli löjligare. Jag vet inte i alla fall. Och Zelensky, han var ju farten tidigare i våras här. Och man trodde ju att han skulle kanske snacka bort sig. Det gjorde han ju inte faktiskt den gången. För det går inte att göra så fort. Alltså. Det måste tas delar här alltså. Och i motsats till vad många kanske befarade, lyckas ju Zelensky då undvika referenser till både Gustav II Adolf och Karl XII när han talade om Ryssland i våras. Alltså han läste istället upp en förhållandevis floskelös artikel, eller tal då ska jag säga, om värdegrundsfrågan och gemensamma färgen på Sveriges och Ukrainas flaggor. Färgerna blått och gult är kanske de mest populära färgerna i världen just nu, sa Zelensky, och avslöjade att Sveriges politiker var bland de första som gav stöd till den ukrainska regeringen. Vi är fullkomligt överraskade faktiskt. Ja, de associeras med frihet, värdighet och rättvisa. Därför är det inte alls ologiskt att Sverige var ett av de länder som gett Ukraina mest stöd i världen, sa han utan vidare. Och de här färgerna, det kan man ju tänka sig. Den svenska nationen var ett av de första länderna som bidrog med stöd till Ukraina. Alla vet vad Sverige eftersträvar. Och jag vet inte hur man ska tolka det riktigt. Det kan ju vara så att väldigt många gör det nu. Alltså. Mm. Och faktiskt förstår det här. Ja, ja, ja. Vi kämpar tillsammans. Det var ett historiskt beslut när Sverige skickade vapen till Ukraina. Vi är väldigt tacksamma, sa han då. Och ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt, helt enkelt. Och det här spelas ju upp i en makalös ouvertyr. Alltså det är ju
en dramaturgi som heter duga alltså. Mycket skickligt gjort, mycket skicklig planering. Allt igenom. Stegen är avmätta. Steglängden är riktigt, riktigt anpassad. Ja. Marschtakten. Ja. 112 till 114 steg per minut. Ja, ungefär så. Ja, det går att göra saker noga här i världen. Man kan till och med gå i takt. Så, inte alla kan inte göra det, men de måste torka sina ögon istället för att... De blir alltså ledsna när de är tvungna att gå i takt. Ostyriga människor där. Ja, de måste ju finnas någonstans också, de där ostyriga människorna. Till och med där de är mest styrda tror jag det finns ostyriga människor. Det kan vara så. Det måste bli. I naturen. Ja, som sagt, den här overtyren då, den är anpassad då för att bli uppenbar för den djupa statens dominions, alltså till och med i Sverige alltså. Ja. NATO-blocket tvingar Moskva att tillämpa adekvat självförsvar, så Andrei Klimov, efter att Litauen blockerat transiteringen av sanktionerade varor till Rysslands enklav Kaliningrad, alltså flottbasen där alltså. Och NATOs medlemsland Litauen är nu effektivt engagerad i direkt aggression mot Ryssland, hävdar senator Andrei Klimov i sitt inlägg i Telegram på måndagen i förmiddags. Alltså, med hänvisning till att Vilnius beslut att stoppa transiteringen av sanktionerade varor till Rysslands enklav Kaliningrad. Enligt den ryska politikern som leder en kommission för försvar av statens suveränitet. Genom att vägra låta vissa varor passera genom dess territorium till den ryska regionen har Litauen brutit mot ett fördrag som undertecknades mellan Moskva och Bryssel för 20 år sedan. Ja, såvida inte EU för sitt... får sitt medlemsland att vända på klacken alltså och göra helt om marsch och ja, tvinga det att respektera det avtalet, skulle ett stort frågetecken hänga över den rättsliga grunden för Litauens medlemskap. Vadå, respekterar inte medlemsländerna de avtal som EU har förbundit sig till att följa alltså? Ja, det vet jag inte, det verkar ju konstigt alltså. Ja, rättsliga grunden för Litauens medlemskap i blocket, alltså den där rättsliga grunden blir klart ifrågasatt då alltså. Senatorn betonar att i det här fallet skulle Moskva ha fria händer att lösa problemet med Kaliningrad-transiteringen som skapas av Litauen på alla sätt som man har att välja, alltså hur som helst. Så där kan det ju inte vara liksom. Vad ska man med de där avtalen till då? Om nu EU visar att de skiter i avtalen bara. Verkar det jävligt lovande? Hur ser det ut då? Kan man göra så? Då blir det inga konsekvenser. Ja, jag vet inte. Jag är inte riktigt säker på det ändå. Alltså, ja, jag vet ju inte faktiskt. Som sagt, det där är ju väldigt tjusigt tycker jag. Ja. Ja, och man säger från ungersk sida då... till exempel så här, att embargo mot rysk gas skulle innebära ett skott i lungorna för Europa. Det är omöjligt att kompensera för leveranser från Ryska federationen, sa en representant för den ungerska regeringen i samband med det här. I princip utan armar och ben tidigare bortskjutna så krävs mindre syre förvisso. Alltså, men man kan också skjuta bort ett par av lungorna. Så kan man ju göra då sådär. Och det är ju möjligtvis bra då. Eller det kanske inte så bra. Och ja... Det här med, vad är allt det här egentligen? Och inflation, vad är det för någonting? Och det är inte en prishöjning. Och jag vet inte om jag har sagt det här tillräckligt många gånger, men jag kan säga det en gång till då, för säkerhets skull kanske. Ja, det är i alla fall inte en prishöjning, och mängden betalningsmedel i cirkulation ökar inte för att någon höjer priser. Det är ju inte så. Alltså, det är möjligen tvärtom, men inte särskilt ofta och sannolikt så alltså. Nej. Inflation kommer från latinska ord inflare och betyder inflöde. Alltså prishöjning är en möjlig konsekvens av inflation. Jag vet, det låter som någon har sagt här faktiskt. Men det är inte samma sak. När privata banker skapar pengar som en skuld, ja, tillkommer en utanpåliggande räntekostnad som ackumuleras över tid. Detta gör att allt mer pengar försvinner från den reala ekonomin som har att göra med produktion av varor och tjänster, alltså till den finansiella ekonomin.
Ja, där syftet är enbart att tjäna pengar på pengar. Så småningom blir systemet skuldmättat och hamnar i stagflation, vilket resulterar i en finansiell inflation på tillgångspriser och stagnation i realekonomin baserad på deflation alltså. Den höga inflationen som man talar om sker i den icke-produktiva delen samtidigt som räntekostnader suger åt sig allt mer likviditet ur den verkliga ekonomin som ska försörja samhället. Och om befolkningen förstod problemet med att använda räntebelastad skuld som betalningsmedel skulle det bli revolution imorgon. Penningmängden är vår gemensamma skuld. Ja, man kan säga det här hur många gånger som helst tror jag. Utan att alla förstår det. Så det får man finna sig i och fortsätta som ett pedagogiskt mantra och hoppas på att omvärldsutvecklingen skapar ett tillräckligt grogrundat klimat för att det här ska börja slå rot och växa av sig själv. Så är det också. Men det gör det. Det är ingen snack alltså. Tro mig, jag har lång erfarenhet av att arbeta i motvind i de här sammanhangen. Verkligen. Och jag tycker det är alldeles fantastiskt att få uppleva det här med den acceleration som nu följer i det här också. Jaha, och experten om skyhöga elpriser, anmärkningsvärt tycker man då med att det här med vindproduktion då är ju lite speciellt alltså med de här 13 000% ökning och vi har väldigt låg vindproduktion, alltså riktigt borealiskt låg alltså, eller oborealiskt kanske man snarare skulle säga med oss inne på Boris Johnson då. Han producerar ju väldigt mycket nordanvind säger han då, ute på Doggers bankar. Den där, och den är ju på något vis så att det är utbud och efterfrågan som driver upp det här. Ja, jag vet inte. Och ändå hade man låg vindproduktion nu. De där är ju stora hårtorkare som man förstår. De kan nog dra en del ström alltså. När man kör dem. Sådär. Ja, de kallar ju det för man håller på med så att säga frekvensbalansering säger man ju då. För att det ska bli balans i nätet. Och så kör man de här istället för att låta dem dra. Jag vet inte hur det kan vara. Nej, det är omöjligt att veta faktiskt. Ja, det är omöjligt. Elprisanalytiker, och det är ju som det är alltså. Jag vet inte, det kanske är skitbra egentligen. Ja, det är många sådana här jobb som verkar komma lite på skam alltså. Det är konstigt tycker jag. Många verkar ju ha liksom ett jobb som inte är något jobb egentligen. Liksom på något vis konstgjort alltihopa. Det är konstigt. Är det inte det? Jag tror det. Ja, det är som sagt inte riktigt som... Ja. Och det har väl ändå blåst lite sista dagarna, har inte det? Jag vet inte, jag är inte säker. Och dessutom, det var ju förra veckan, jag tog inte upp det då på mig. Det var för jävla grymt alltså. Så. Ja... Jag vet inte, de skickar på där så ända in i helvete alltså. I dammen ovanför Torpshammar här upp mot Nordens Eder ned mot E18 där. E14. Där. Men inte så lite vatten här. Det är konstigt det här alltså. Ger de bort vatten på något konstigt vis? Vad har de med priser att göra utbud och efterfrågan? Kan de manipulera det på det viset också? Det skulle de aldrig göra. De är inte vinstmaximerande. De får inte göra som de vill. Det finns en hård och strikt lagstiftning att de inte får manipulera priser på konstgjord väg. Det skulle de aldrig göra i något enda sammanhang faktiskt. Är väl så man får sammanfatta det där. Alltså de skulle inte göra det. Då hade någon sagt något. Det är bara så. Det kan ha hänt någon enstaka gång att de har gjort någon liten försiktig. Men det är små saker alltså. Tvätta någon lite cash och där men... Inte en anmärkningsvärt alltså. Och sån här grej skulle de aldrig göra alltså, det är helt säkert. Och då skulle ju liksom myndigheterna sagt ifrån bara. Ja, så är det ju. Det är otur bara allting som vi drabbas av här i det här landet. Ja, och ja, det här med att bollen rullar lite lutar, det är fantastiskt. Och det här med fotbollar är intressant. Alltså, och man får nästan säga att
Vi minns ju en gång det här, hur det var med den här fotbollen och vad ska man säga, det är ju liksom symbolen för den västerländska makten, det är en fotboll säger man då, och det är, ja, det är egentligen kan man väl sammanfatta det här som man har gjort på någon, finns någon sida där som man kan titta på det här med presidenten och fotbollen och så här, då skriver man så här på den sidan att det är den närmast moderna motsvarigheten till den medeltida kronan och spiran, en symbol för högsta auktoritet. Den ofarliga portföljen följer med överbefälhavaren vart han än går och hyllas i filmer och spionromaner som den ultimata ultimata makttillbehöret. Alltså en domedagsmaskin som kan förstöra hela världen. Då, den här apparaten då med koderna till kärnvapnen då. Officiellt känd som presidentens nödväska, den så kallade nukleära fotbollen, bärbar och handburen, är byggd runt en robust aluminiumram inkapslad i en svart läder, ja, läderöverdrag. Då. En pensionerad fotboll tömd på sin, på sitt topphemliga inre innehåll visas för närvarande på Smithsonian National Museum of American History. Vi letade efter någon som skulle visa presidentens otroliga militära makt och ansvar. Vi slog till på detta ikoniska föremål, säger kurator Harry Rubenstein då, och så finns det en bild på den här. Och det här är lite udda faktiskt då, för det hände någonting det 2018. Då, som är värt att notera faktiskt. Det hade med fotbollar att göra. Och det var någonting om, det är en annan grej, den här lilla organisationen eller FIFA eller UEFA och de här, det är ju lite konstigt med de där organisationerna, de verkar finnas med i det här träsket också på något vis. Det verkar vara lite mutigt det där med Sepp Blatter. Nu är det ju tur då att, eller så att säga, ja, Lennart Johansson snart ska helgonförklaras istället, så han har inte varit medveten om all den skiten han har haft utanför sin kontorsdörr hela tiden. Och han har ju verkligen lyckats bra på det viset att han inte fått in en enda bokstav med korruption på sitt kontor, medan resten av huset är fullkomligt med genomlusat av allt ifrån då riggade matcher ner till division 5 till ja, pedofilläger i fotbollsskolor och hej och hova. Det verkar vara seriöst det där. Men hur som helst så är ju fotbollen väldigt populär alltså. Men, och för att visa att det här är väldigt populärt, 2018 alldeles innan faktiskt Donald Trump skriver exekutivordrarna angående vad som ska hända vid valfusk då, hur det här ska spelas ut då. Ja, alldeles innan där, då får han faktiskt en fotboll. Eller om det kanske till och med lite efter. Ja, i maj tror jag han skrev det där alltså. Ja, men det är ju konstigt. Han får en fotboll av Vladimir Putin. Jaha. Men han kanske med Putin, han kanske inte känner till det där med den här benämningen på den här väskan med kodnycklar. Han kanske inte tänker på att folk skulle kunna uppfatta det här på så vis alltså. Göra den associationen. Eller också kanske han gör det. Jag vet inte, jag är inte helt säker alltså. Jag är inte säker. Det skulle kunna vara så alltså. Ja. Och det här är ju väldigt speciellt alltså, det här med hur länge har det här hållit på egentligen? Ja, Ukraina har ju varit misstänkt för all verksamhet som den djupa staten har bedrivit sedan 2014 i princip alltså. Ja, Ukraina är nyckelsten i den djupa staten, man kan säga så. Det här kommer rinna in i Sverige från Ukraina har vi sagt då, men det här kraften i det här kommer från USA sen. Mm. Och det här sitter ihop. Det sitter ihop i Ukraina. Det sitter ihop i det amerikanska valet. Vad kan de gemensamma? Eller den gemensamma nämnaren, de minsta gemensamma nämnaren, vad kan det vara? Ja, det är lite svårt. Vi har ju kört det här rätt många, men vi talar inte om svaren sådär, utan vi låter det, så att säga, det ska tänkas själv alltså. Mm. Och så låter vi det gå ner kanske på, lite grann på, så att säga,
nivån i det här då, så det blir mer lätt förståeligt, lättsmältbart alltså. Varför måste vi göra så? Jo, därför att vi är livsavgörande beroende av att dra till oss krafter som kan dra i det här. Vi är mycket mer beroende av det än vi är av att få med oss sista man på plan. Så är det också. Det måste gå i den ordningen. Vi kommer aldrig klara oss utan ledning. Vi kommer aldrig klara oss utan det naturliga ledarskapet. Det finns inte. Vi föds ofullkomliga. Vi föds med fel och brister. Vi föds med en genetisk disposition som grundar sig på både genotyp och fenotyp. Det är så. Ibland har det gått fel och då måste vi rikta upp det här. Och vi måste ha vårt intellekt med oss i den delen. Det är inte svårare än så. Och det får vi lov att acceptera. Jaha, om Ukraina faller kommer den djupa staten att falla. Och man kan väl säga att Ukraina uppfyller väl alla tänkbara krav på att vara en failed state då. Och vi kommer tillbaka till Cornelias klipp i det här. Och om, ja, det här har ju redan hänt naturligtvis, men filmen spelas ju upp då och Vladimir Putin jagar nu ormens huvud. Och det är lite roligt bildval i det här då. Någon som heter Földváry Erzsébet, som är väl ungrare då tror jag, som har skrivit den här. Och ja, korruptionens nät är mer sammanflätade än någon någonsin kan föreställa sig. Ukraina är en sån här kärnsten då, eller heartstone. Ja, och Ukraina vet allt i den här meningen. Och dessutom så kan vi tänka på att de har säkert telefoner i Ukraina. Och var det inte så att här CrowdStrike hade någonting med Ukraina att göra? De hade någonting med DNC-server att göra och de hade någonting med Seth Rich att göra. Och det fanns någonting med Durham-utredningen i det här. Var det inte så? Ja, och CrowdStrike är Ericsson, alltså ingenting annat. Precis som Verizon eller Amazon eller någonting annat. Det är bara så. Det är den kärnteknologin som sitter i transmissionen på internet. Alltså det är vad det är i det här. Den kommer man inte runt hur som helst. Det går inte. Nej. Jaha, och vad ska vi säga? Tillbaka i november 2019 talar Trump i en timmes intervju om med Fox och Friends. Alltså, han hävdade att DNC gömt servern på ett ukrainskt företag. Alltså. De säger att de hade med många saker att göra med Ukraina. De fick servern, eller hur, från DNC. De gav servern till CrowdStrike, eller vad det nu heter. Ett väldigt rikt ukrainskt ägt företag. Och jag vill fortfarande se den här servern. Alltså, FBI fick aldrig servern. Och man godkände ju från underrättelsetjänsternas sida då att CrowdStrike gjorde den här besiktningen. Ericsson gjorde besiktningen med andra ord. Och det kanske inte är så bra på sikt att det är så. Det skulle kunna vara lite menligt om man i sammanhanget tagit under utredning från SEC och så. Och de tycker att man har mutat terrorister och man har till och med gått med på förlikningar och betalat och erkänt då alltså. Och sen kommer det mer grejer när man redan har erkänt det där. Det är ju jävla otur helt enkelt. Det blir ju ingenting bättre av det. Annars har man bara skit i det och dragit rättsligt direkt. Ja, det gick inte. Jag vet inte. Det verkar som de har suttit ganska hårt till under längre tid alltså. Ja. FBI fick aldrig servern. Det är en stor del av det här. Varför gav de till Ukrains företag? Hur är det med Ukraina egentligen? Har familjen Biden några kopplingar dit? Har Nancy Pelosi det? Har John Kerry det? Kan det vara så? Ja, det kan vara så faktiskt. Ja.
det är en poetisk fråga det här från Trumps sida, kan man nästan säga. Och självklart visste han och militära underrättelsetjänsterna allt bakom stängda dörrar, men så fort han börjar gå offentligt med det här då om Ukraina, så startade demokraterna sin riksrättsbluff då som kort då en mindre månad efter, och sen kom det då covid-19 där då i november 19 och så här i efterhand, och det här avledde man då hela narrativet med de här grejerna, och alla glömde bort demokraternas smutsiga affärer i Ukraina. Då 2,5 år senare med nya pusselbitar så ser vi att DNC skapar en hel marionettregering i Ukraina. Jag tror ingen har missat det här nu, alltså det är ju mer eller mindre givet då. Och använder nationen som ombud för att utföra sina globala bioterroristdåd. Nu vet vi ju det här med att man till och med har kemifabriker här också då. Som tillverkar då Oxycontin och hej och hå. Där fentanylsvängen. Mm. Läkemedelsföretag alltså, som har tillverkningsenheter där. Mm. Inte skulle väl de. Det skulle ju Marx ha sagt då, om det var så. Men nu har i alla fall tullen rättat upp sig lite grann och börjat jobba. Det är inte lika lätt att överskatta tullkriminalens underrättelsetjänstverksamhet. Alltså, det sägs till och med att de är närvarande på jobbet nu för tiden. Jag vet inte om det stämmer, men det låter i alla fall lovande. Alltså, en bra förutsättning för verksamheten ska börja bedrivas i alla fall. Mm. Så där alltså. Jaha. Och nu är det vettigt varför de skickar CrowdStrike-servern till Ukraina. För att Ukraina var en proxyregering som helt har underordnat sig den djupa staten. Ja, det kan ju vara så lite grann, ja. Ja, och ja, den var helt utanför då den amerikanska regeringens tillsyn och jurisdiktionen. Ja, den var ändå under den djupa statens kontroll då. Ukraina har uppenbarligen varit den djupa statens vakthund för DNC. All smutsig skit de inte har kommit undan med i Amerika har de skickat till Ukraina, som de gjorde med CrowdStrike-servern. Människohandel, narkotikahandel, penningtvätt, oetiska medicinska experiment, biologisk vapenproduktion. Det kommer bara fraktas till Ukraina, och USAs regering kan inte göra någonting åt det utan militär styrka. Nu börjar det bli vettigt varför det var USAs demokratiska politiker som var mest oroliga för Rysslands eventuella intåg i Ukraina. Alltså varför man skulle göra den här kliniska, kirurgiska operationen för att skära bort de här delarna. Mm. Det kan man ju tycka är liksom egentligen bra då, men det tycker ju inte alla av en eller annan anledning. Ja, och de tycker helt enkelt inte det här är roligt. Dessutom, varför från ingenstans har vänster- och globalistpolitiker runt om i världen börjat tillbe Ukraina offentligt? Varför skickar Joe Biden och det amerikanska etablissemanget 10 000 miljarder av skattebetalarnas dollar till Ukraina? Varför vill mest mediekomplexet att du ska tro att det är Putin som är Hitler i princip? Varför vill de det? Är det så? Är inte det konstigt? Och det här går ju bak lång tid alltså. Oj, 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 oj. Gör det alltså. Mm. Det är mycket bakåt. Men vi får ta det i delar. Och vi står på. Ja. Allt det här, det beror på att de är desperata efter makt. Alltså Ukraina har varit epitetet av den djupa statens allverksamhet sedan 2014 eller sådär. Men alltså, så att säga, huvudkontoret är vad det är alltså. Och vem styr det ena och vem styr det andra? Vem är det som har hand om tillverkningen av de här kärnkraftbränslet i Tjernobyl till exempel? Mm. Är det Bränslegatan 1 det eller? Mm. Ja, och kraftförsörjningsnätet, alltså kraftförsörjning där. Den, de kanske till och med har något litet monopol på allt sånt här. Mm. Jag vet ju inte. Men då skulle ju någon ha sagt något kanske då. Ja. Och Putin, han jagar ormens huvud nu alltså. Mm. Det är de här tiderna. Det är det. Det var ju förr han delade ut fotbollar så där till USAs president. Ja. Erdogan har en plan alltså. NATO ska få se bevis alltså.
mot Sverige för att vi håller på och spelar, eller agerar terroristinkubator. Alltså, han har bevis i de här sammanhangen. Han planerar att använda toppmötet som ett tillfälle till att backa upp sina anklagelser om terrorkopplingar mot Sverige. Det här i den här veckan alltså. Det blir ju inte så bra. Han verkar ha ett sådant där förstoringsglas där han verkar känna Donald Trump. Han verkar känna Vladimir Putin alldeles säkert. Han verkar till och med känna Xi Jinping. Konstigt. Han verkar finnas med i den här ekvationen bland de här fyra. Som finns på en bild. Som jag tror ni minns. Kan du få en tanke med det här? För så länge sedan. Så fantastiskt konstigt. Jag säger ju det. Man ska läsa Freuds drömtydningar. Då blir man smart. Man ska läsa den så man slutar vara dum. Det är det som är problemet. Man måste förstå vad den här jävla idioten håller på med. Ja, det måste man göra. Och sen måste man förfasas över det moraliska förfallet. Över de här jävla bodknådarna som skriver sina utlåtanden där. Som vore de tänkande individer, höll jag på att säga. Det är inga själsliga giganter i alla fall. Men de är rätt filosofiskt materialistiskt orienterade, kan man konstatera. Det behöver man inte vara särskilt analytiskt för att se. Ja. Det kan gå bra det här med Erdogan faktiskt. Det kan bli riktigt kul alltså. I see you, tycker Conny i den saken. Och så tycker han ju en massa saker då om det här med Sverige. Och Lavrov tycker också en massa saker om Sverige. Vi kommer tillbaka till det. Vi har haft liksom anglosaxiskt styre under lång tid. Vi kommer tillbaka. Det är vid flera delningar här idag i den saken. Alltså, Sverige och Finland under väldigt lång tid varit under styre av anglosaxiska intressen, säger Sergej Lavrov, Rysslands utrikesminister. Varför säger han så här då? Det finns många i det här uttalande grejer då, som en svensk borde reagera på. Vi har ju alltid fått lära oss att vi lever i en demokrati. Alltså. Alla människor förstår vad det är de röstar på och vad det innebär. Den uttryckta politiska viljan alltså på något vis. Deras egen politiska uttryckta vilja kommer till tals i och med att de går och röstar på ett parti. Alltså någonting som håller på med partisering och dessutom har valberedningar och sådana här grejer som filtrerar bort saker som inte ligger i linje med vad den här partiseringen ägnar sig åt. Som huvudsaklig målsättning. Inte det konstigt det här egentligen. Det verkar ju vara helt tänkt som att det är helt baklänges. För att det inte ska fungera på något vis alls. Så det bästa vi kan göra då. Det är att förstå lika mycket. Eller lika lite då. Ja, och så sätta oss och trycka på knappar istället. Och om frågor vi själva vill. Kanske inte det är. Alltså det bästa metodvalet för folkbildningen egentligen. Jag tror fan inte det. Men jag kan ha fel. Alltså det kan vara ett av de bästa sätten. Jag har bara gått liksom poängen förbi helt enkelt. Jag stod där och jag missade den. Jag hade så bråttom i beraktelsen. Och ja, som sagt. Det här med situationen i USA. Den blir ju besvärande med de här Durham-frågan. Det är jävla Durham-fönstret alltså. Det verkar lite grann som det ska vara precis som det här med Ericsson. Det där med nya utredningen nu om hålla på med och finansiera terrorister här som Erdogan håller på med och diskutera. Ny utredning då av SEC i det här amerikanska justitiedepartementet. Det är konstigt. Ja. Och då kommer det som sagt, det kommer till CrowdStrike, det kommer till valfusket. Och så vidare. Panik hos Hillary Clinton. Hela demokratisystemet håller på att trilla ihop. Vi måste bekämpa det här. Vi måste bekämpa Donald Trump i det här. Alltså, det är något fel med honom. Sådär alltså. Ja. Tänk om man koordinerat det här. Med turken, ryssen och kinesen. Fan alltså. Ja, det blir ju inte bra. Alltså, det blir ju inte bra om det är så. Det blir ju inte. Det blir inte bra heller om det är så där som man från republikansk sida nu i Texas har gjort då, och man har lyckats dra igenom en resolution som förklarar att Joe Biden, han är ingen legitim president, alltså han är
möjligen en resident, alltså det sa de inte, men han är i alla fall ingen president. Det är fusk alltså. Det där är valfusk nu, säger Texas. Vad ska de andra delstaterna säga nu? Ska de säga att Texas är en liten dum, olydig delstat som inte begriper något? Är det liksom själva prylen? Ja, jag vet inte. Det måste ju hända någonting i det här. Ja. Och de här 2000 mullåsnena. Och nu kommer, skulle jag kommit förra veckan tror jag det var, men det, jag kanske fattade fel, kanske kommer den här veckan då. Då kommer det mycket större. Det här är ju liksom frågan om man så att säga har ägnat sig åt en väldigt ingående övervakning av de här 2000. Det har man gjort med fler då, alltså man har gjort det med BLM och man har gjort det med Antifa och så här. Och sen har de duktiga datorerna räknat och mätt och mätt och räknat och gjort referenskartor och man har kartlagt. Hej och hå. Och vem vet vem fan som är president där alltså. Och vem fan vet vad som är styret i Sverige egentligen. Egentligen. Som sagt med den här båten. Konstigt. Ja. Och finns det militär personal, då finns det Steffar också, alltså ställföreträdare. Och ja, det är som sagt. Och protokollsektionen på utrikesdepartementet är ju vad den är alltså. Man kan missa allting. Jag är inte säker på det faktiskt. Ja, vi har ju flaggat för det här någon vecka nu, så, men ändå, så ni vet i alla fall. Vi har ju sagt att det ska komma på det här viset. Och det gör det ju nu, så det är inte mer med det. Och ja, vi lär ju få vänta innan vi hittar det på Marcus Oskarssons sida, om vi säger som så. Men han har inte den uppgiften, utan han har det här och drar det här i löje istället då, så att säga. Och framställa sig själv som en jävla tunt och så liksom. Ja, i den mån. Det finns ju faktiskt folk som faktiskt har missat. Ja, att det finns en verklighet i de sammanhangen, utan de tror att ja, det där är liksom verkligheten på något sätt. Ja, jag vet inte. I alla fall, den tyska producentprisinflationen stiger till 33,6% i maj, den högsta nivån som någonsin har registrerats sedan 1949. Och det kan man väl tycka är lite sådär, kanske. Jag vet inte. Ja, och Ukraina blir ju kandidatmedlem då av Europeiska unionen. Och ja, det är ju en skock med andra länder som är det redan nu då. Turkiet, Nordmakedonien, Montenegro, Albanien och Serbien. Och ja, Ukraina lämpar sig inte för det här. Det är naturligtvis en failed state som andra stater eller länder också kan betraktas som, utifrån den definition som gäller i de här sammanhangen. Och det vi har poängterat är, vi poängterade det för länge sedan också sådär, men ja, vi tänkte att kanske någon minns sådana här saker. Då har det kanske någon gjort också faktiskt och sett det här. Vad är det här för någonting? Failed state. Man kan ju bara googla det så kan man ju se vad det är för någonting. Och då kan man ju konstatera då att det är ju faktiskt väldigt svårt att säga att Sverige är någonting annat egentligen. Då kan man inte vara säker på i det här. Det finns ingenting som tyder på det helt enkelt. Istället så ser man att överbefälhavaren och en operativ chef för NOA har en relation nu plötsligt en dag efter han skickade in en skilsmässa med damen där som man gift med. Hur fan är det där möjligt alltså? Hur fan är det där möjligt? Det skulle just vara jävligt snyggt om det skedde i statsförvaltningen. Jag kan säga så här att på utrikesdepartementet och så att säga, diplomatmässigt, så är jag inte alldeles säker på att det hade gått hem i salongerna med stort jubel i vart fall. Kanske bara liten orkester. Inte så mycket välgångsönskningar dock. Kanske mer sorgmarsch. Märkligt. Jag vet inte. Jo, det gör jag faktiskt. Resultatet i det här kommer bli tråkigt för Ukraina i alla fall. Och beslutscentret kommer att flytta officiellt till Bryssel, vilket vi kanske inte håller med om i någon sådär större omfattning. Vi har sagt så här då att Ukraina som
land då, eller stat betraktat, har ju för det första då ingen rättslig kapacitet i den meningen att själva landets geografiska yta är inte fastställd. Man har alltså ingen, man finns inte som entitet i den meningen alltså. Man har ingen rättskapacitet alltså. Och ja, vad ska vi säga, EU, det är ju vad det är i de här sammanhangen också. Och kan det vara så att EU kanske springer runt och går in i avtal som länderna sen helt godtyckligt bryter, då måste man ju bestämma sig då från EUs sida att antingen så står man för sitt ord eller också sparkar man ut de här länderna. Det tror det ju var liksom så. Mm. Eller då som sagt, helt om marsch då, vända på klacken alltså och gå åt andra hållet. Alltså. Mm. Ja, det blir ju spännande att se alltså. Faktiskt alltså. Mm. Det kommer att bli ett haveri för EU, den mån folk inte har sett igen. Alltså, så vår, som vi har sagt från början, för det gjorde vi också lite enkelt när vi förra alla då tyckte vi att det är faktiskt lätt att se det här. Då vet ju folk vad de ska, de vet det här med NATO, de vet det här med EU, de vet det här med Israel och de här. Det är sådana skapade motorer för att skapa ett momentum politiskt då, hela tiden. Och ja, som sagt, det är ingenting som avviker. Det kan inte bli på så många andra sätt heller. Jaha, ja, är Sverige då en failed state, suverän, eller ett suveränt land eller belägrat av främmande makt, ställer då Cornelia frågan i sin senaste podd. Och ja, vad ska vi säga, Sverige har varit under befäl av anglosaxer under lång tid, säger Lavrov då, samtidigt som Wallenbergs privatflagga vajar i vinden och militärer spelar Highway to Hell under en stor övning här. Mm. Missade Sverige helt och hållet det här med protokollet, utrikesdepartementets avdelningar som heter protokollet. Vad de föreskriver, hur ska det gå till, formerna alltså. Mm. Det var liksom, Magdalena fick för sig liksom, jag ska åka ut dit och kolla på snygga sjömän och äta en glass och dricka en läskeblask liksom. Eller? Hur var det? Jag vet inte. Konstigt var det i alla fall. Mm. Ja, eller var det som jag sa där i det här myset med söndagsmyset med Greberg på Getfotsbergs topp där alltså. In bredvid det här stupet som ni såg i slutvignetten här. Eller kanske bara såg utsikten. Jag vet inte. Ja, ja. Mm. Var det så som jag sa där då? Att det var ju kanske liksom ett mest tydligare kvittot på att när fotbollen som Vladimir Putin delade ut, Donald Trump faktiskt hade någonting med saken att göra. Det här valet som nu i just av att Texas just tog sig för mig och förklarade att det var valfusk och Joe Biden var ingen president. Om man ser det i just av det, kan det hänga ihop det här då? Kan det vara så? Det skulle kunna vara det faktiskt. Ja. De har ju i alla fall en ny befälsordning på G för försvaret. Ja. Man skulle kunna se den befälsordningen som, vad ska vi säga, om man ska liksom titta i kaffesumpen och, eller som man kan göra som Freud faktiskt. Man kan se vad man har noterat tidigare omedvetet. Man kan börja fundera på lite sådana saker. Så skulle man kunna få intrycket faktiskt att eftersom vi har då motsvarande fyra brigader soldater då. Men har en så att säga administrativ apparat som är väl i paritet med vad som rödde under höjdpunkterna under invasionsförsvarstiden. Då kan man ju säga så här att det ser ut som en huvudfoting om vi säger som så då. Mm. Men jag är inte säker på att det ska vara så. Jag är inte säker på att det är det allra, allra, allra bästa. Ur alla möjliga perspektiv. Nej. Och lägger man på det på det här andra då? Kom igen. Ingenting? Nej. Ja, vi får se om vi hittar något mer då som kanske passar in i det mönstret bättre. Alltså, som gör att man kanske ser den här möjligheten. Eller
ser en annan möjlighet som är ännu bättre. Eller man kanske rent av bara ser att ja, men man avfärdar all den här skiten. För det är helt orimligt att tro att någon planerar att motverka den djupa staten. På det sättet. Så sofistikerat, så noggrant. Någonting som har verkat så länge. Mm. Det handlar om grundbilden, alltså. Utgångsläget. I självbetraktelsen. Finns den djupa staten eller finns den inte? Mm. Är man mer egennyttigt sinnad? Ja. Och inte har kommit ur det än. Då är det lättare att säga att den finns nog inte. Det kommer med viss given automatik. Det kan man ju faktiskt tänka på i det här, i den här tiden. Ja, vad ska vi säga? Lite sådär halv speciellt i det här, under den här tiden. Alltså är vi under belägring då? Alltså vi vet ju det här med Skeppsholmen, vi vet det här med flaggan, vi vet det här med varför hette det där jävla systemet Patriot också av allting? Ja, det gjorde jag. Som han var här och sålde. Och så var det regeringskris och såna här grejer. Ja, konstigt. Patrioter. Vilka är det? Jaha, det är de där som skriker att om bara Jimmy kommer till makten så kommer allting att bli bra. Och sen åker de och till Thailand och tycker att de pallar inte vara kvar här längre. Mm. Ja, de där, ja. Mm. Det är ju lite konstigt. De kan nog inte tänka sig liksom att stå och falla mot det de kämpar emot, alltså. Med ansiktet till. Och falla med ett leende på läpparna. Utan bitterhet. Trygg i förvissning om man har gjort vad man har kunnat. För att göra det större, goda, det bättre för alla. Man måste tänka lite på sig själv i det läget, tycker de. Det är ju faktiskt så. Ja. Det måste man inte. Nej, det måste man faktiskt inte. Jaha, och vad ska vi säga? Det är en massa liv om det här med Roe Wade och det här med aborterna. Det handlar om fosterhandel. En global företeelse. Det handlar om Planned Parenthood. Det handlar om Gunnar Alva Myrdal. Det handlar om Margaret Sanger. Det handlar om eugeniken. Det handlar om rasbiologin. Sveriges roll genom historien är inte obetydlig. Absolut inte. Och man kan säga så här. I kraft av den makt som den djupa staten fick genom framväxten av den moderna telekominfrastrukturen. Då var det vad som det var helt enkelt. Och ingenting annat. Och det här är naturligtvis en ytterlighet på det här. Det här är politisk kosmetika. Det här handlar om pengar. Som sin yttersta del då. Det handlar om den här fosterhandeln då. I det här. Och ja, de här vinstmaximeringsintressena råkar ju vara precis de gamla vanliga som dessutom har kontrollen på det militärindustriella komplexet, läkemedelsindustrin och så vidare och så vidare. Ja, det är inte exakt jättesvårt det här nu. Jaha, och ja, om Europeiska unionen inte rättar till situationen med blockaden av Kaliningrad så kommer den att förkasta Ryssland-dokumenten om Litauens medlemskap i EU, sa Klimov, då, chef för federationsrådskommission som skydd för suveränitet. Alltså. Och ja, då blir det som det blir helt enkelt. Man kommer inte se Litauens medlem i EU då. Men det kan bli lite tråkigt. Mm. Där får EU bestämma sig alltså. Är det så att de inte tycker galoscherna passar? Så går det ju att stänga av helt för Ryssland. Det spelar ju liksom ingen roll. Det finns ju tillräckligt med marknad. För att de ska gå i princip torrskodd över den här floden. Mm. Den här strömmen räcker ingenstans. Nej. Det är liksom inte EU som sitter
ett trumf på hand i det här. Under inga omständigheter. Jaha, och vad ska vi säga? Five Eyes ser ingenting utan det sjätte ögat. Och det blir bara suddigt det här annars alltså. Och exklusivt Five Eyes-alliansen tillverkar bevis, bygger rykten om Kinas infiltration enligt en källa då. Five Eyes-alliansen samlar in och tillverkar bevis som avser att visa att Kina infiltrerar politiskt in i västländer i syfte att smutskasta Kinas image i världen, fick Global Times veta från en källa nära saken. Och ja, USAs närmsta samarbetspartner i Europa är ju som sagt Sverige i den meningen. Och det säger ju till och med en sån som Julian Assange, och på tal om att han ska utlämnas till USA, och han kan berätta massa saker om Seth Rich och överföringen av den här datan till ett fickminne till exempel. Och han kan säkert få hjälp av William Binney då, som var den främsta analytikern och experten på det här på NSA, som är en stor firma i de här sammanhangen. Mm. Det kanske blir svårt att snacka emot här nu faktiskt. Mm. Och sen kommer det här med CrowdStrike då, som har uttryckt att det är på det viset. Då är det Ericsson alltså som gör det. Ja, men det är inte det, lite förklenande kanske allt det här. Jag är inte säker faktiskt, men jag tror det sitter ihop på något vis. Jag förstår inte riktigt hur. Ja. Analytiker sa att detta är inte första gången som Five Eyes har konspirerat för att rikta sig in på Kina och andra länder. Alltså, ja, det var ju konstigt. Som en allians utformad för att dela underrättelser har den genomfört hemliga eller öppna operationer som stöld, störningar, infiltration, subversion och tvång. Five Eyes-alliansen är inte så mycket som en grupp som delar intelligens, utan mer än anti-Kina-klubb tycker kineserna då. Och det kan man ju i någon mån säga då. Alltså, Kina har ju varit väldigt hårt exploaterat. Och man hävdar ju till och med från kinesisk sida att det är under 200 år ungefär så har en viss familj trakasserat och infiltrerat. Man har till och med dragit sig så långt att man vid tillfällen har sagt så här att den senaste tiden drogighet och svårigheter. Så det handlar om ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och notera det, för det är lite värt att komma ihåg där, och därför har vi faktiskt kört det här. Därför att man kan, om man har läst lite mellan raderna eller om man har läst lite Freud sådana här grejer, så vet man ungefär hur de tänker. Så för de i skolan att tänka på det här viset. Så det är liksom inte bara... Alla som ser det där, du behöver inte tycka att Freud är det smartaste eller bäste man på banan liksom. Eller bäste man på plan. Det behöver man inte tycka. Man kan ju tycka att han är liksom halvkorkad också kanske till och med. Det inte, kunde man väl för fan ha gjort bättre liksom. Hur svårt ska det där vara liksom? Han sitter ju bara liksom och säger vad han tycker i alla fall. Ja, och när han slutar att leda resonemanget i fast grund då, eller saklig grund, då är det ju vad det är liksom. Då är det tyckande och inget annat. Ja, men hur som helst då, så ja, de här uttrycken man använder när de kommer tillbaka, när med inre angelägenheter, då ska man, då gör de linjer alltså, de gör mönster när de gör sådär, uttrycksvalen. Det är inte så liksom att de är, här i Sverige har vi då en medial situation där man mäter och väldigt noga då, där man mäter på guldvåg som schamaner och estradörer plägar göra då. Mm. Men det gör man faktiskt i andra länder också, och hela uttryck sådär man använder, klipper ur och tar in och så här, det är ju liksom för att folk ska få en identifikation i det här. Och man kan säga så här, det är inte sällan, alltså som modus operandi betraktat, alltså att använda sådana metoder, så det är inte sällan att det här handlar om samma ja lilla busiga gäng då. Mm. Alltså finns det här begreppet inre angelägenheter, då finns det oftast någonting med investor också. Alltså så lite grann. Man får liksom en associationsimpuls i det här. Man skapar det, man etablerar det genom att göra det här återkommande då. Och sen har man ett mönster. Ja, och ja... Five Eyes-alliansen är alltså en riktig gangsterklubb. Alltså. Global Times fick veta att underrättelsetjänster i Five Eyes medvetet förhör och trakasserar kinesiska studenter och forskare på tveksamma eller inga grunder alls. Vissa närmar sig till och med kinesiska samhällen och pressar dem att bli agenter för Five Eyes-strukturen då.
Och även om Fireweiss-ögon är inte så skarpa på att säga sanningen eller skilja sanningen från lögner, så är de skickliga på att blanda sig i Kinas inre angelägenheter bland andra länder i världen. Minsann igen, ja, där ser man. Ja, i Hongkong har konsulaten i de här länderna blivit högkvarter och kommandon för störningar och subversion, där deras konsulära tjänstemän nådde ut till anti-Kina-krafter och separatister för att uppmuntra till våld genom att tillhandahålla ekonomiskt stöd och utbildning i det här, då säger källan. Och som sagt, de här NGO:erna, det här med George Soros och så vidare, de fyller alltså en roll i de här sammanhangen. Välgörenhetsorganisationerna är verktyg, instrument för att genomföra det här operativt, att exekvera det här operativt markplanet. Så. Och ja, alliansen har varit besatt på att hitta fall om Kinas spionage och infiltration enbart baserat på fula underrättelser eller falska underrättelser. 2020 gjorde australiensiska spionmyndigheter en razzia mot New South Wales delstatslagstiftare Jacquet Musselmanes hem för påstådda kopplingar till Kina. Och jag vet inte, hur är det här egentligen med industrispionaget och kineserna och Sverige? Och risken, det här med Huawei, det här med investeringsskyddsavtalen. Vem är det egentligen som är boven här? Vem är det som är dåligt? Var det Huawei som hade CrowdStrike? Det var inte det, va? Nej. Det var Nokia. Ja, det var det. Ja, men så, då är det ju så. Då vet vi det. Det är finnarnas fel, alltså. Vi kan skylla på dem den här gången. Ja, det är bra faktiskt. Men det citerade politiska inflytandet i Australien på uppdrag av Kina bevisades aldrig då med någon saklig grund, sådär, eller sakligt grund och bevisning. Under de senaste åren har Five Eyes-alliansen också intensifierat sina ansträngningar för att stjäla och attackera andra länder inom området cybersäkerhet. I en senaste rapport från ANSER, en informationsplattform för cybersäkerhet, visade att den amerikanska militären och statliga cyberbyråer har stulit mer än 97 miljarder globala internetdata och 124 miljarder telefonposter på distans under de senaste 30 dagarna, som håller på att bli en viktig källa för underrättelsetjänster i USA och andra Five Eyes-länder. Och ja, jag vet inte, det räcker väl då kanske att man läser den här Swedish Kings och Cyberwar. Sök det i sökrutan på bloggen, så får ni upp en miljon likadana artiklar. Jag har ju kört om dem där. Och det finns rätt många andra också, så det är inte det. Alltså. Men ja, nöt in den där nu. Alltså, det är liksom, man ger inte bort de här krypteringsverktygen till någon som inte ens är med i det här och så vidare. Och sen låter man framförallt inte den parten då få hand om den egna telekominfrastrukturen och det här med växlarna. Det går inte, alltså. Nej, det som man är så rädd för att Huawei ska ägna sig åt. Nu vet man att de här håller på att muta IS och sådär, men ändå har de fått vara kvar på något vis. Konstigt, de har inte bara slagit rakt ut och sparka ut dem. Kan det bero på att det hade inte varit möjligt att genomföra den här stingoperationen med mindre än att man hade kontroll på Ericsson? Det måste till och med vara öppen. Så att det finns gränser för vad det där jävla telekombolaget kan hålla på att ägna sig åt för någon verksamhet. Det måste till och med internt i Ericsson finnas en medvetenhet om att nu är vi under uppsikt, då, utan att för den skulle förstå av vilken omfattning den här uppsikten är. De måste fortsätta med sin skitiga verksamhet för att de ska gå att registrera i det här. Den här bevisningen måste dokumenteras, och därför måste det här spelas på det här sättet. Det är därför det måste gå som det gör. Ja, och det är ju lite udda kanske. Rapporten som erhållits av Global Times avslöjade återigen den svarta handen operationerna med Tailored Access Operations, TAO, underrättelsetjänsten för cyberkrigföring, och US National Security Agency, NSA, alltså, som har använt avancerade cyberattackvapen för att urskillningslöst gripa tag i data från internetanvändare runt om i världen. Och man använder alltså växlarna i det här och transmissionerna. Alltså. En cybersäkerhetsanalytiker sa till Global Times på villkor av anonymitet att TAO är den största och viktigaste delen av NSAs underrättelseavdelning. TAO, som grundades 98, är till för att använda
för att i hemlighet använda internet och komma åt insiderinformation från konkurrenter, inklusive i att hemlighet invadera målländernas nyckelinformationsstruktur för att stjäla kontokoder, bryta eller förstöra datorsäkerhetssystem, övervaka nättrafik, stjäla integritet och känsliga uppgifter samt tillgång till telefonsamtal, e-postmeddelanden, nätverkskommunikation och övriga meddelanden. Tao har också en viktig roll när USAs president utfärdar en order om att inaktivera eller förstöra kommunikationsnätverk eller informationssystem i andra länder. Då kommer Tao att tillhandahålla relevanta cyberattackvapen, och attackerna kommer att utföras av US Cyber Warfare Command, avslöjar rapporten. Enligt rapporten består de olika avdelningarna av Tao på mer än 1000 aktiva militärer, nätverkshackare, underrättelseanalytiker, akademiker, designers av hårdvara och mjukvara samt elektronikingenjörer. Hela organisationsstrukturen består av ett center och 4 divisioner. Centrat sysselsätter mer än 600 personer ansvariga för att ta emot, sortera och sammanfatta kontolösenord och viktig känslig information som stulits från hela världen av nätverksinformationssystem som fjärrstyrs av Tao då. Medvetet bryter man mot grundläggande normer i den virtuella och verkliga världen. Five Eyes har gjort sitt yttersta för att underminera tillväxten av vissa utländska företag, och det måste vara Ericsson man pratar om då, och det kan inte vara Huawei då, som skapades för att komma till rätta med de här jävla problemen med Ericsson. Alltså den här fantastiska försvarsministern, för detta ambassadören, den första västerländska ambassadören som Kina hade, alltså hamnade i Sverige. Och när han kom hem igen blev han försvarsminister med tiden. Och sen gav han bort kontrollen över telekominfrastrukturen till Ericsson. Kinesisk kommunism! Ja, det vet vi. Jaha, och vad ska man säga? I namnet av att skydda den nationella säkerheten har USA skärpt sitt grepp om exporten av chips och annan högteknologi till Kina. Den förbjöd också Kanada att häkta finanschefen för Huawei, då, en ledande kinesisk leverantör av smarta enheter inom IKT, i cirka 3 år utan legitima skäl alls. Alltså. Ja. Och Five Eyes lägger sig också i vad utländska konkurrenter håller på med och sätter dem på svartlista och såna här grejer över tekniska blockader och uteslutning. Och alla 5 länderna har beslutat att förbjuda Kinas Huawei och ZTE från sina 5G-nätverk. Och Sverige har ju då sparkat ut, och det har Post- och telestyrelsen bestämt på inrådan av Säpo. Har inte Säpo har inte skitit sig för, så skiter det sig när det här kommer upp alltså. Så det finns många saker, så det är inte bara Noah-tantan där och ÖB och det här gänget alltså, och mustkärringen då. Det finns lite till alltså i det här. Ja, förutom att ta till relativt hemliga medel för att uppnå sina politiska agender då, så tillgriper Five Eyes också brutala och blodiga krig för att störta regimer i andra länder utan att visa respekt för internationell rättssuveränitet och människoliv alltså. Och det kan man ju tycka är liksom lite dumt kanske. Och möjligtvis måste man göra någonting åt det här nu. Och ta det 20 år långa kriget i Afghanistan som ett exempel, där knappt något deltagande land drog sig ur med händerna obefläckade av blod. Tillbaka under 2019 sa 11 brittiska detektiver i de här sammanhanget i ett utredningsteam till BBC då, och Sunday Times, att det fanns trovärdiga bevis på krigsförbrytelser och efterföljande mörkläggning i Afghanistan på den verksamhet som man hade bedrivit där då. Och Australien släppte 2020 en Brereton-rapport om sina truppers missförhållanden i Afghanistan, som hittills varit rätt omfattande. Alltså, de hittade bevis som kopplade samma 25 australiensiska försvarsstyrkepersonal då i dödandet av 39 civila afghanska och krigsfångar. Men vad är det där för någonting? Vad är det man bedriver för någon verksamhet? Det gjorde de väl knappast för att vara roligt. Det måste ju liksom sitta ihop med någonting annat. Det är ju naivt att tro att de bara gör det för det är roligt, för att man kan. Så jävla muppigt är det nog inte. Man skulle kunna säga så här, om det pågår en massa djupa statenverksamheter som så att säga sätts i risk för att en massa skyttelassar flippar,
Då kan man säga, då hade djupa staten blivit ordningsman i klassen. Rakt av alltså. Det är nog snarare ett tecken på att det här är något annat alltså. Det är så illa man får se det. Faktiskt. Ja, USA dödar civila också naturligtvis. Och genom att vända blicken och smutsiga händer till andra länder har de här Five Eyes-länderna då inte visat något intresse av att få ordning på sitt eget hus alltså överhuvudtaget. Det gör man ju inte alltså. Och de flesta av länderna har inte tagit tur med sitt mörka arv av att misshandla ursprungsbefolkningen genom slakt, utvisning och påtvingad assimilering. Och kan det vara därför som den här samefrågan kommer upp nu? Nu är det inte så att samerna ska ha större rättigheter än någon annan. Alla ska ha lika rättigheter. Så är det. Och den här jävla särbehandlingen som råder nu, den är till för att skapa polarisering, partisering, konflikt, härska genom söndring. Ja, manuset i Five Eyes underhandsrörelser kan fortsätta och förändras, men slutresultatet skulle ändå bli detsamma. Planen att misskreditera större utvecklingen i andra länder skulle bara mötas med förakt och så småningom leda till direkt misslyckande, säger man då till Global Times då, från kinesisk sida här. Ja, det får man väl säga är liksom ändå speciellt. Och här hemma är det kris nu i vården och det blir den värsta sommaren någonsin i det här. Och vän av ordning undrar ju liksom, kommer det här, ja, hur är det med strategiska planeringen egentligen inom det här vårdkollektivet? Det naturliga ledarskapet torde vara det mest frånvarande av allting som finns. Det borde ju vara det bästa stället av allting. Det borde vara ett ställe enbart bestående av idealister som i ett tillräckligt antal gör att det här går att balansera upp mot samhället i övrigt. För där finns det en mycket medveten, eller medveten och utvecklad befolkning som inte främst ser till att sko sig själva och så vidare och tjäna en hacka på andras bekostnad. Det är ju så. Som sagt, vi har vad vi förtjänar av en anledning. Så är det också. Jaha, och det här med att tala om i förväg då militära doktriner, det här överraskningsmomentet är överskattat, det är därför det heter överraskning då. Eller så, ja. Xi härmar Putin genom att känna hans särskilda militära avsikter och operation alltså. Och Östasien blir en aktiv, mer aktiv region nu för tiden. Taiwan engagerar sig allt mer med världen för att bli en viktig handelspartner för flera nationer i ett försök att om inte att göra Kina. Xi har snabbat på och komma till mål i det här då. Och ja, nu är det ju så att Taiwan det är One China här och ja, som sagt, det är ju det ena eller andra här nu. Faktiskt. Taiwan ska brytas ur, men det ska inte Donetsk och Lugansk. När blir det inkonsekvent resonemanget egentligen? Kan man få veta liksom hur själva den här ser ut då, den här ja, bedömningsskalan, när någonting är det ena och, men inte det andra då. Det är konstigt. Och kanske är det meningen att man just ska se det här alltså. Faktiskt, jag är inte säker på hur man ska se det här alltså. Och ja, Kinas president kopierar då Vladimir Putins metodval här då. Och som jag sa, just det här med ja, särskilda militära operationer utomlands då. Klockrent alltså. Hur är det då med Taiwan? Ska det få brytas ur då? Men inte då Donetsk och Lugansk? Nej. Är det meningen att man ska ta sånt jävla spefågeldravel på allvar? Jag tror inte det. Det kan man väl inte tro. Det låter ju helt motsägelsefullt i alla fall.
Vi kan rösta lite med knappar om saken, jag vet inte. Så blir det ju så. Det blir ju, behöver vi inte tänka så mycket, det räcker ju att rösta bara. Så där, det kan vara bra. Faktiskt. Ja, det är mycket nu som man så säger. Och Handelsbanken säljer verksamheten i Danmark alltså till Jyske Bank då. Mm. Kommer det bli en viss konsolidering i de här sammanhangen? Det ska inte vara så mycket globalism riktigt. Det är nog ingen bra idé. Och vad ska vi säga? Ju mer egoistisk befolkningen är, eller egocentrerad som befolkningen är, desto mindre enheter klarar den av att hantera gemensamt. Det är inte skitsvårt att fatta alltså. Man kan ju tycka att man inte behöva sitta och säga sådana saker ens, men nu måste vi ändå liksom, vi har hamnat lite snett alltså, har vi gjort, och vi får göra om och göra lite mer, tänka lite annorlunda sådär, och så att säga, ta ett annat spår i tankebanan helt enkelt, och det är ju som det är med den saken. Och en Nobelpristagare skänker pengarna från sitt Nobelpris till ukrainska. Bara säljer Nobelpriset och skänker pengarna till ukrainska barn. Då. Det är ju lite sådär speciellt alltså. Ja. I litteratur. Ja, ja. Men sådär. EU börjar lösas upp likt en brustablett. Jag vet inte om ni har hört någon säga något om det där tidigare, men vi kan väl ta lite om det i alla fall då. Europaparlamentarien varnar för Europeiska unionen är ur spår och tillskansar sig mer och mer makt. Jaha, ja ja. Rättsstaten kan bara vara demokratisk om den respekterar folkets suveränitet och därmed demokratin alltså. Europeiska unionen håller på att spåra ur totalt nu alltså. Katastrof alltså. Och blir något vi aldrig anmält oss till helt enkelt. Så britterna drog sina slutsatser och drog alltså. De kommer inte vara de sista i det här då. Och som sagt, den där blir bara större. Den påminner lite om svenska försvaret. Det är fler administratörer och skrivbordsgeneraler än vad det är aktiva soldater i fält alltså. Så där helt enkelt va. Är det ju. Som sagt, EU-domstolen, vad är det här egentligen? Som ett resultat av att det här ställer sig medborgarna främst frågan, vilka är de här människorna som ingen någonsin har valt? Alltså, teknokrati emot demokrati, sa den konservativa parlamentsledamoten från Europaparlamentets golv alltså. Här frågar sig medborgarna, vilka är de här främmande domarna som inte har någon har valt? Alltså, juristokrati, det är fan om inte demokrati det heller alltså. Och kommissionen och domstolen konspirerar sen för att beröva medlemsländerna som inte vill böja sig för den här liberala sharia-lagen då, deras rösträtt, utpressar dem ekonomiskt genom att undanhålla miljarder från olika bistånd och fonder och sådär. Och vilket för övrigt alla nu inser handlade aldrig om corona till exempel, utan om makt och kontroll alltså. Och sen säljer de in det här maktöverlämnandet som ett försvar för den demokratiska rättsstaten alltså. Det kan inte bli mer hycklande än så här alltså. Vad konstigt allt det här. NATO jättestökigt och EU jättestökigt. Ja, jag tror vi kommer lite till Israel också faktiskt i det här. Jag tror det kan bli så faktiskt. Jaha. Och när det gäller Johnny Depp och Amber Heard, det får ju liksom hållas för vad det är liksom, så kan man säga. Ja, det är lite halvjönsigt som sagt. 13 524%, det är ju en hel del procent det. Och ja, vad är det här för något egentligen? Det är jättekonstigt det. Och det måste vara så här konstigt. Folk måste stanna upp, folk måste tänka till, folk måste reflektera lite i den meningen, annars går det inte. Jaha, och Aydar-bataljonen är ju en sån här milisentitet då.
Och man hade blivit utbildade av då förbandsinstruktörer från USA. Mm. Och de här förbanden, eller vad vi ska kalla dem för, miliserna, de är avlönade alltså. Var kommer pengarna ifrån? Och så vidare. Och där har ni liksom, där har ni grunden i det här alltså. Och man har alltså bevisning nu, säger man från rysk sida, på att ja, USA har tränat Ukrainas Aidar-bataljon alltså. Man har teknisk bevisning på det här då. Och det är väl lite grann som det är med den saken då i så fall. Och Rebel History, vi har ja, delar såna här gamla historiska återblickar så där, och det är lite bra att veta det här med till exempel hur det liksom kejsaren från mexikanska styrkan som avrättades då för, ja, 1867, och vad hände då samtidigt 1867? Ja, i Danmark så hade man ju just slutat med det här tramset efter 1864, och man hade ju fått duktigt med stryk här, och så kan man ju faktiskt titta vad som hände parallellt i världen här. Mm, och det här danska högmodet som, ja, den här tokiga religiösa det var liksom Schleswigska krigen, ja. Det var konstigt, det fanns på Netflix, va? Ja. Ja, konstigt det där med massindoktrinering. Det kanske nästan Freud skulle ha sagt att de... Hans dotter Anna var i alla fall mycket för det. Alltså, mycket med det med CIA och MK-Ultra och sånt där. Mm. Ja, jag vet ju inte. Jaha, och som sagt, theericssonreport.com, alltså theericssonreport.com. En rätt så flashig sida faktiskt, proffsigt gjort sådär, och man visar nu att ja, Islamiska staten, IS, är mutat av de här och så vidare, och ja, det är som det är helt enkelt, och det här kommer att sprida sig, och det kommer bli stort, och det kommer bli jävligt dystert för alla som har tänkt för mycket på, ja, sådana saker som faktiskt i reala termer inte har så väldigt stor signifikans. Det kommer att bli så alltså nu. Och hon heter inte Rexmark, hon heter Lexmark. Ja, sådär. Ja, jag sa fel förra gången tror jag. Eller kom jag på. Jag tror att det är så i alla fall. Jag är fortfarande inte så säker, så jag inte kollat det så, men jag fick höra det. Sådär. Och ja, en annan som går till historisk grej, som Bernardino Nogara har vi pratat om, och vad hände med försäkringen av Vatikanstaten, och han höll på med placeringar av Vatikanstatens medel. Han kände de här som, ja, låg bakom införandet av BIS och reformationer och det tyska bankväsendet och sådana här grejer. Nogara var mycket inblandad i det med Tyskland också, fast han var italienare. Mm, i Vatikanen alltså. Mm. Det kan man ju tänka på. För nu är det så här alltså att Vatikanstaten rekryterar svensk fondförvaltare i det här läget. Det känns speciellt. Så kan vi säga. Mm. Det är stockholmsk byråkrati i den meningen faktiskt. Och ja, Macron, han förlorade majoriteten i parlamentet. Det är en demokratisk chock alltså. Oh, hur ska det här gå? Då är det ju oppositionen som bestämmer då, över presidenten. Hur ska det gå? Konstigt alltså. Mm. Ja, ja. Och jag skulle vilja säga så här, idioter som håller på och säger ja, äntligen en kvinna. Vad är det man säger då för någonting? Man vill ha konflikter. Jag tror inte att altruism och naturligt ledarskap är genusrelaterat.
Och jag tror inte ens att det är en subjektiv betraktelse alltså. I den meningen. Men det måste vara så att man strävar så i alla fall. Alltså, även om man inser att det kanske inte räcker lite. Alltså, man får väl för ändå hålla sig för jävla god för att liksom blanda in det mest primitiva genus. Det finns 2 stycken. Ah, ja, okej då. Det finns 102 stycken. Eller 1200. Ja. Ni förstår vad jag menar i alla fall. På så vis. Ja, det är ju lite grann så där som står på, som ni märker nu. Och som sagt, vi kommer att få vad vi förtjänar, vad det lider. Det är bara så. Och bered er på nytt krig, säger en brittisk toppgeneral i de här sammanhangen. Och den brittiska armén är ju, om vi ska säga som så, den är väl ungefär som den tyska. Den är i rätt dåligt skick alltså. Och egentligen har det här aldrig handlat om någonting annat än upprätthållandet av en kuliss då. Som i sin tur ska vara då kosmetika för de här gamla ostindiska kompaniernas förehavanden tidigare. Sådär. Så det är ju liksom vad det är. Helt enkelt. Jaha, och på tal om Israel då, amerikansk militärgrupp i samtal om att köpa Israels svartlistade Pegasus spionprogram. Och ja, vem vet vad, om man säger så här, att amerikansk militärgrupp då alltså, ja, om de då kollar då på det här, och så kanske de hittar då att det här Pegasus är ungefär som vilket jävla Amazon som helst, eller kanske till och med som ett CrowdStrike eller som Verizon eller något annat sånt här som är beroende av transmissionen på nätet. Hur fan blir det här då? Hittar de samma sak igen alltså? Mm. Ja, det vet man ju inte. Som sagt, den ryska koloniseringen av Amerika vad gäller då 1732 till 1867. Och samtidigt av 1867, det händer liksom mycket saker i de här svängarna. Det är några brytningar där 1809 än, till exempel. Inte minst här i Sverige. Lagstiftningsmässigt och grundlagsmässigt och maktkonstitutionellt. Mm. Konstigt. Det gäller att få ihop det där lite grann. Sådär. I underlivsporslinets fall så är det kanske lika bra att han inte är president just nu när det här med Ashley Biden kommer upp. Alltså. Det där är ju jävligt snaskigt. Och det där var ju lite latcho faktiskt, för den här dagboken var, fanns på nätet då. För länge sedan alltså. Sådär. Och sen togs den där ner då. Sedermera, och det var väl ingen så jätteupplyftande läsning det här med duscha med pappa och sånt där, det kan man inte påstå. Det var väl sådär va, helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga, det där kommer ju att bli vad det blir nu va, så det vill ju inte ens i den situationen han befinner sig med sin familjesituation, så är det väl snudd på man får fråga sig om ja, Jill Biden borde väl av lojalitetsskäl helt enkelt be honom att tagga ner här nu och sen göra en liten diskret sorti helt enkelt. Men så kan det ju inte bli, därför att de måste så att säga fylla sin roll i det här folkbildningsprojektet. De har liksom inte den förmånen att göra det valet. Så det måste bli som det ska helt enkelt. Ja. Och som sagt, EUs nya planer på det här med obligationerna, det kommer ju inte rädda någonting alltså från kollaps. Det är bara så liksom. Överskuldsatt är överskuldsatt, eller skuldmättat är skuldmättat alltså. Det är vad det är. Och ja, det lär ju inte bli bättre av att göra problemen större, om vi säger som så. Och som sagt, den europeiska
unionen håller på att förlora sin betydelse. Ja, som sagt, under befäl av anglosaxare under lång tid. Ja, hur lång tid menar han egentligen? Menar han ett år eller menar han? Hur länge då? Ja, jag vet inte. Men han säger ju sådär i alla fall. Det är konstigt. Faktiskt. Ja. Lavrov slår fast att Ryssland inte kommer att lita på Sverige eller Finlands löften om att de inte kommer att placera utländska styrkor eller militärbaser i länderna. Ingen kommer att lyssna på europeerna och ingen kommer att lyssna på Finland alltså. Ja. Ja, EU kommer ju ingen att lyssna på, för det behövs ju inte eftersom de inte EU finns då. Så småningom, men i alla fall inte den här tappningen och funktionen. Mm. Lavrov betonar även att Lloyd Austin, USAs försvarsminister, har sagt att USA kommer att öka sin militära närvaro i Europa. Men att det inte kommer att konsultera det med de europeiska allierade. Mm. Och så ett riktigt jävla valfusk på det med CrowdStrike och hela skiten, Ericsson inblandat. Det är klart att du... Det är ju fina fisken om vi får rätt mycket amerikaner här. Och de är inte intresserade av att konsultera sina allierade i Europa. Nej. Vad var det hon sa liksom? Var det Margot? Eller vem var det? Sa hon någonting liksom? Men tänk om Donald Trump blir president igen. Sa hon inte så? Hon sa någon annan grej också. Sa hon inte så här? Vi förlåter er aldrig sånt till Boris Johnson. Då. Var det inte så? Det var det. Det var det. Ja. Det är lite speciellt alltså. Och Erdogan så säger han är lite sur på det här med PKK och de här grejerna. Och, ja. Det är, nu är det som det är hela grejen alltså. Och det har det alltid varit i och för sig. Men nu är det mer tydligt än någonsin. Och ja. Det kostar alltså mer att producera el nu på måndag till fredag alltså, än vad det gjorde i helgen. Och så vidare och så vidare. Och dieselpriset går ju faktiskt bara uppåt, neråt mina, eller tvärtom, eller hur fan är det här nu egentligen? Det går ju neråt och ändå var råoljan och sen så går drivmedelspriserna upp då. Och rör de sig lite annorlunda så i alla fall den ena delen så mycket större innan. Den har gått upp så mycket, så om den går ner bara lite grann så är det fortfarande en höjning från ursprungsläget. Men det kanske inte spelar någon roll, jag vet inte. Ja, ja. Det är ju lite speciellt alltså. Mm. Ja, vi har en massa saker att ta upp i det här. Och många av de här grejerna har ju historiska antypningar. Till exempel det här med Konstantinopels fall 1453 till exempel. När Mehmet var i farten där och det handlar om handelsvägar, det handlar om strategiska förträngningar, det handlar om kontrollen över strategiska naturresursflöden och så vidare i det här hela tiden. Och det kan ju vara lite bra att komma ihåg, kan man ju tycka, sådär. Och, faktiskt. Mehmet den andres belägring, faktiskt, var den i grunden här. Och ja, vi, ja, vad ska jag säga... Det är ju som det är. Det är ju teater nu. För att dölja allt det här. Kommer historien i kapp? Kommer ljuset i verkligheten i kapp? Eller ljuset av verkligheten i kapp? Ja. Det är som vindkraften. Vad är det där för något egentligen? Stora propellrar som gör vind. Ja, ja. Där ser man, där ser man. Mm. Ja, det är lite speciellt. Biden utser Kamala Harris då och... Ja, vad ska vi säga? Sanningsministeriet igen då här. Och det dödar henne politiskt alltså. Man undrar vad hon har gjort då. I det här. Sådär. Och i Calcutta så ska de inte köra det här gamla Cosmopol, gamla kasino köret nu. De ska stänga över sommaren. Mm. Det har ju vaskats en del stålar där genom åren. Det har ju varit det som var själva poängen. Va? Men sen har det ju då så att säga på något vis kommit in någon form av, vad ska jag säga,
Ja, andemening som inte är lika indisk alltså. Det är några krafter som tycker att det här gamla måste bort alltså. Det här blir en sjukdom åt helvete. Ja. Alltså det kan inte vara giffarna och det här som är Alena saliggörande i de sammanhangen. Alltså det måste till en högre själslig bildningsnivå, annars kommer det här ta ända med förskräckelse alltså. Ja. Mm. Faktiskt, ja. Hundratals kvar i kemisk fabrik i Ukraina, omöjligt att lämna. Hur var det här egentligen? Den här strider och ständig beskjutning gör det nu omöjligt att lämna fabriken. Vad är det här för fabrik egentligen? Vad håller de på med där? Mm. Varför hamnar de just där? Mm. Varför visste de att det där skulle vara en säkrare plats än något annat? Ja, ja. Mm. Ja, ja. Det kan man ju kanske tänka sig lite sådär. Ja. Och som sagt, ja, på dagen för 118 år sedan mördades den ryske generalguvernören i Finland. Bra att veta grejer här. Mm. Historien är bra att känna till lite om. Faktiskt. Och ja. Det där med telefoner, det där med telekom, infrastruktur, det där med avlyssning, det där med informationsfördelen, det där med informationskontrollen som del av det moderna kriget. Ja, jag vet inte. Det kanske inte spelar någon roll alltså. Ja. Det kanske spelar roll. Ja. Ja, ja. Och det här med inflationen är som sagt ett riktigt skämt. Och det vet ju ni nu och som sagt det, ja, det blir som det ska och det kommer gå snabbt nu. Och vi får hoppas att det inte går för snabbt helt enkelt. Och den här nya kärleken som Y-fronten, en underlivsporslin med Y-front bedriver då i förhållande till den här Noah-damen då, det är ju som sagt någonting man ska tänka, jag är inte säker på att det är, men jag är helt säker på att det utgör ett exempel för att folk ska tänka efter på vad som egentligen är rimligt och lämpligt i de här sammanhangen. Det är ju så att säga en folkbildningsinsats som någon annan, så god som någon annan i det här. Och 7 juni skickade då Bidén in den slutliga i det här och han hade förstås inte träffat den här donnan innan. Nej. Varken Must eller det civila helvetet hade koll på det där överhuvudtaget. Och om de gick med på det här utan att man så att säga hade frågat den lagstiftande församlingen om det rimliga i det här. Eller någon annan rättslig instans då kanske. Mm. För det hade man väl gjort, eller hur? Naturligtvis hade man gjort det. Så är det ju bara. Och ja, trist historia alltså. Kort sagt. Ja, Paasikivi i farten och tycker att Ukraina måste välja. Och jag vet inte, det där börjar bli lite intellektuellt torftigt just nu alltså. Och Boris Johnson, han drog ju rätt så ordentligt till Ukraina. Och han varnar då Zelensky för att göra dåliga affärer då med EU då i det här. Mm. Ja, ja. Jag vet inte. Det kanske inte blir så bra det där. Ja, det är tur att britterna pantar sig in sig så hårt i Ukraina då. Och generalen säger att vi kan förvänta oss krig. Och engelsmännen har gett bort alla sina pansarskott som de har köpt från Sverige till Ukraina dessutom. Mm. Mm. Det är ju konstigt alltså. Ja. Ja, det är bra att de går bort vapnen alltså. Det var ju tur faktiskt, det får man ju säga. Det måste man säga alltså. Ja. Och Assange åker till USA. Ja. Ja, ja. Som sagt, Tullkrims underrättelsetjänst tog vi upp lite i början där. Och man har ju då börjat jobba där nu.
och har haft gott om tid att vila upp sig nu under lång tid. Så det kommer ju bli en succé då naturligtvis när folk både är närvarande på jobbet och möjligtvis kanske också gör någonting då för första gången. Kanske någonsin, det vet inte jag, men det skulle kunna vara lite åt det hållet. Och ja, vad ska man säga? Ja, så... läckage från fabriker i Östeuropa säger man då, Moxikontinet alltså, som missbrukas i Karlshamn, och det här är väldigt speciellt alltså. Det finns kanske sådana där fabriker i Ukraina, kan det vara så jävligt alltså, jag vet inte riktigt, är det liksom någon sån här grej det här liksom där man har satt i system liksom. Jag vet inte faktiskt. Det är konstigt alltså. Ja. Konstigt alltså. Ja. Och värmeböjlan blir jättefarlig för europeiska städer. Det verkar precis som man vill flagga lite för att det här med städer är ingen bra grej alltså. Nej. Det kan ju vara så faktiskt. Det kan ju vara så. Det är ju konstigt alltså. Mm. Jaha, och Danberg vill nolla bensinskatten snabbt i det här. Och jag är väl inte sådär superimponerad av honom i alla dagar i veckan. Men ja, han får väl hålla på då. Och någon måste ju göra någonting. Någon måste ju göra det där också. Och jag vet inte hur många som tar honom på allvar alltså, överhuvudtaget. Och inte bara tycker att det är rena skiten och tramset. Och Thomas Bodströms grej, det här med stjärnadvokaten då, alltså att han då, stjärnadvokaten plötsligt då, mer orättvis dom har aldrig ägt rum i Sverige då, man har dömt då den här, någon lirare där för, ja, hållit på nätet då och sålt kemikalier alltså. Och vad ska man säga alltså, man får fan intrycket att den här rättegången är något konstigt alltså. Mm. Får man nog säga alltså. Och frågan är om inte Boström vet om det alltså. Det är liksom lite udda. Någonstans alltså. Och sen försvann den här klienten alltså. Han smet. Det är ju konstigt. Och sen kör de rättegången då här. Alltså det är liksom. Det verkar liksom som det här Encrochatten alltså. Rättsliga grunder för det här är liksom lite i. Och problemet är väl lite grann att det här är ju en stingoperation alltihopa. Man har till och med skapat de här delarna av nätet för att de lockar till sig den här typen av verksamhet. För att kunna fälla dem. Man har ju bedrivit brottsprovokation in absurdum i de här sammanhangen. Ja. Utan att ha rättslig grund för att göra det alltså. Det verkar ju lite konstigt det där med brottsprovokation i den meningen. Kan det vara tanken med det också, eller? Mm. Jag vet inte alltså. Mm. Ja. Det är mycket speciellt. Många måste fundera mycket mer på det här. Alltså det blir inte helt lyckat slutledningsvis alltså. Alltid. Överallt i det här. Och jag tror att man har ett plus i att tänka efter lite till alltså. Varför inte heter det putinflation är ju lite lustigt. Så varför har man inte fångat det alltså begreppet? Varför gjorde man det? Varför tog man inte det liksom? Blev det för pushigt då kanske? Då skulle man folk börja gnälla på det jävla inflation. Det är ju vad det här är för någonting. Alltså, det här, det vi har nu, det är prishöjningar. Det är i alla fall inte inflation va? Jag vet inte, men putinflation kunde man ju tänka sig att det börjar i alla fall på IN och sådär. Så att det, ja, det är klart att det kan ju vara lite konstigt då. Och som sagt, det här med Kastellet och Saabs vd som säger att Sverige är ockuperad av främmande makt. Och Cornelia tar upp det där i sitt klipp som är publicerat idag då. Och ja, som sagt, hur ser det här ut egentligen med Sverige då? Det är ockuperat av främmande makt, säger då Saabs vd då, Buch då. Och då kan man ju säga... I den meningen om man ska ta hans ord för att gälla någonting överhuvudtaget och eftersom de här definitionerna är ganska vidlyftigt hållna och sådär så då är ju, har vi, då är vi en failed state alltså
på så vis alltså. Vi uppfyller långt över kraven på vad som krävs för att så att säga, uppnå det stadiet. Mm. Och det kan man ju kanske möjligen tycka att ja, man skulle ta och beakta lite mer. Mm. Ja, som sagt, det är vad det är numera. Och ja, jag tror att vi har en rätt så fantastisk vecka framför oss. Det kommer att bli något helt otroligt speciellt helt enkelt. Det går inte att komma undan faktiskt. Och som sagt, ja, ung svensk man i huvudman i sexualbrottshärva i Thailand. Alltså. En av de största någonsin. Jag vet inte om... Det börjar bli svårt att komma på liksom saker som... Ja, det här med Erik Thedéen alltså. Han måste vara medveten om det där alltså. Och så är han anställd också. Så här, och ser fortfarande verkligen grejer alltså. Ja. Han kan vara medveten om det här hela tiden han. Och han kanske är medveten om att Sverige faktiskt inte är något land längre. Utan en failed state. Mm. Den djupa staten har bestämt där allting. I så fall så gäller samma för Israel. Är det någon som har sagt det? Mm. Det är så. Hur är det med Ukraina? Mm. Hur är det med den här failed state egentligen? Har den någon rättskapacitet? Man kan i alla fall vara helt säker på de som hävdar att det är en fail state, inte anser att det föreligger någon rättskapacitet, så kan man säga så här. Och i någon mån får man väl säga så här att det går ju inte en dag utan att Zelenskyj visar att Ukraina har ingen rättslig kapacitet överhuvudtaget, som land betraktat. Han beter sig ju lite som han vill, han förbjuder en det ena än det andra sådär då. Så. Mm. Som vi börjar med. Det gäller ju att visa de blågula färgerna, de mest populära just nu. Men det kommer gå över. Mark my words to the letter i den delen. Ja, ja. Som sagt, med det, kära vänner, så får vi säga att den här veckan är igång. Och det kommer att bli fantastiskt. Helt otroligt kommer det att bli. Och ni ska ha det största tack för allt ni gör. Och jag tycker att ni är fantastiska. Det här kommer att bli en tid i livet vi aldrig kommer att glömma. Och jag är tacksam för att jag får vara med tillsammans med er och uppleva det här och nu. Med det så önskar jag er en trevlig måndag kväll. Och ja, vi hörs senast på onsdag. Trevlig kväll.